ser du? Där, åh! Där är snoken! Åh, titta den! Åh, kom hit, kom hit, kom hit! Kom hit. Jag vet, jag trodde den där tjocka var. Vad söt! När jag och Lukas var såg den såg vi lite längre och den skulle tjockare. Vi såg den. Alltså det här är ganska enkelt.